heter Maj-Lis Helenius. Jag jobbar på Karolinska Institutet. Jag är forskare, läkare, professor i att förebygga hjärt-kärlsjukdom med fokus på mat och fysisk aktivitet. Forskningen visar att det finns ett hälsosamt sätt att äta. Och det finns en matpyramid som illustrerar väldigt väl. Basen i pyramiden, den är grön. Där finns det som vi ska äta mera av. Grönsaker, ärtor, bönor, linser, grovt bröd, gröna blad, nötter, mandel. Där finns fetter, men vi brukar ibland säga gröna fetter. Och då menar jag vegetabiliska oljor. Sen kommer något från havet. Fisk, skaldjur, musslor. Sen kommer det som vi äter så mycket av. Ägg och kyckling och mejeriprodukter. Vi äter väldigt mycket mejeriprodukter i Sverige, men det ska vi äta lite mindre av. I toppen är det väldigt trångt. Där ligger processat kött, korv till exempel, och rött kött. Och så ligger det lite socker längst upp i toppen. Det där är en bild av en hälsosam och hållbar både måltid eller en meny för en hel vecka. Otroligt viktigt att barn får bra, hållbar mat. För då mår man bättre både för stunden, du klarar skoldagen och man tankar på med näringsriktig och bra mat. Och du håller dig frisk resten av livet. Det är både omedelbara och långsiktiga effekter. Det har blivit allt viktigare med rörelse, för vi har aldrig någonsin suttit så mycket som vi gör idag. Vuxna sitter 9-10 timmar om dagen. Tonåringar sitter mer än 10 timmar om dagen. Femåringar sitter nästan 9 timmar om dagen. Och människan är allätare. Vi måste äta mycket och varierat. Och ska vi klara det utan att bli allt för tunga, då måste vi ha en högre energiförbrukning. Vi måste upp på fötter. Skolan är extremt viktig för att lära barn om hälsosam livsstil. Alla barn går i skolan. Det handlar också om att vi måste sluta hälsoklyftorna. Och vanor grundläggs tidigt. Så att jag tycker det är alldeles självklart att skolan har en central roll. Kommuner och regioner kan göra som man har gjort i Skaraborg till exempel. Satsat på vidareutbildning av alla som jobbar med mat på något sätt. Det har kommit så otroligt mycket ny kunskap, men den är inte allmänt spridd. Så att vi måste ha en gemensam kunskapsbas och sen jobbar man vidare med konkreta exempel. För att nå alla så kan man göra som man gjorde i Skaraborg. Man startade med ett stormöte och lyckades få dit alla samtidigt så att alla hör samma sak. Och man får höra då om till exempel, vad är det för mat som är hållbar för både jorden och människokroppen? Och få presenterat för sig ett antal konkreta exempel. Då kan det hända saker. Men du måste ha den där gemensamma kunskapsbasen och en gemensam värdegrund. Det här är viktigt. Där måste vi starta.